Att pensionsåldern ska höjas, ja, det har länge varit en het potatis i samhällsdebatten. Vissa är för det och andra är emot. Men vad händer med arbetsmarknaden om åldern höjs? Här har vi Göran Hägglund, före detta socialminister och numera styrelseordförande på Pensionsmyndigheten. Vad skulle hända om man höjer pensionsåldern? Skulle det påverka arbetsmarknaden på något sätt? Ja, det är klart att det skulle. För det första får man säga att det är väldigt viktigt för enskilda med en höjd pensionsålder. För jobbar vi längre så får vi en högre pension. Det är ganska självklart. Men det är också bra för samhällsekonomin i stort att fler arbetar. Ett större arbetsutbud, fler som vill bidra med arbetstimmar kommer att leda till att ekonomin växer och att vi därmed får fler arbetstillfällen. Mm. Det finns ju många som påstår att om man har fler personer på arbetsmarknaden längre så ger inte det plats till yngre. Mm. Är det så? Nej, det är det ju inte. Men man kan förstå den tankegången att det är på det viset. Alltså, blir det fler på arbetsmarknaden och vi har ett givet antal jobb så blir det fler som blir arbetslösa, kan man föreställa sig att folk tänker. Men så är det ju inte riktigt, utan det är ju så att antalet jobb är inte en gång för alla givna, utan det går att förändra. Och när fler människor kommer ut på arbetsmarknaden så ökar antalet jobb. Och det är inte så att om till exempel äldre arbetskraft går hem att det uppstår fler jobb för unga eller kanske ens att det tidigare antalet jobb består. Utan det är så att ju fler som står till arbetsmarknadens förfogande, ju fler som bidrar, desto fler arbetstillfällen som ges. Och som ett exempel på, eller ett stöd för den tesen, så är det ju så att vi i Sverige för inte så många decennier sedan hade en situation där nästan enbart män arbetar, i alla fall heltid. Och sen så har vi ju fått ut många, många kvinnor, nästan alla kvinnor på arbetsmarknaden, deltid eller heltid, de allra flesta idag. Och antalet arbetstillfällen har ökat dramatiskt och ekonomin har vuxit och välfärden har stärkts. Så det här visar att ju fler människor som finns på arbetsmarknaden, desto bättre ekonomi får vi och desto fler arbetstillfällen uppstår. Förslaget som nu är i debatten är att man ska höja det till 69. Och det är ju 4 års skillnad jämfört mot 65 som det är idag. Skulle det innebära då att, alltså, om man tänker så, hur många jobb skulle det mer skapa om de här 4 åren? Finns det några siffror på det? Ja, det är otroligt svårt att beräkna. Men man kan ju säga så här, idag så kan man då som tidigast ta ut allmän pension vid 61 års ålder och man har rätt att kvarstå i anställning till 67. Förslaget från en utredning som kom för några år sedan innebar att man skulle gå upp till att ta ut allmän pension först vid 63 års ålder och sen ha rätt att kvarstå i anställning till 69. Det här skulle med all säkerhet innebära att vi får fler arbetstillfällen eftersom arbetsutbudet ökar. Fler finns kvar, fler unga kommer att få jobb. Men exakt hur vårt beteende förändras, det vet vi inte riktigt. Alltså, vi har ju inte idag en fast pensionsålder, utan här kan du och jag bestämma ganska mycket själva inom ett spann då idag mellan 61 och 67. Och några få kan kanske gå ännu tidigare om man har väldigt mycket pengar. Men hur vårt beteende förändras, det vet vi ganska lite om. Hittills har ju den här normen med 65 suttit ganska fast. Och det gör att de allra flesta går i pension vid 65. Andelen som går lite senare ökar. Andelen som går lite tidigare ökar också. Men med ett tydligt besked från politiken att man flyttar upp det här intervallet 2 år så kommer det att vara en väldigt tydlig signal som jag tror kommer att ge effekt när det handlar om människors beteende och därmed ett större arbetsutbud av äldre arbetskraft. Och det är bra för både samhället i stort men oss också som enskilda. Precis. För några år sedan så Fredrik Reinfeldt sa att man skulle eventuellt höja till 75. Det blir ett ramaskri. Men nu verkar det tvärtom. Och nu är det ju inte förslaget på 75 utan på 69. Mm. Har debatten förändrats?
Ja, debattläget har förändrats. Man ska ju komma ihåg att det som Fredrik Reinfeldt då svarade på var ju en allmän fråga om hur länge kommer vi att behöva arbeta i framtiden. Och han sa då att han trodde att det skulle kunna bli 75, men han pratade ju då inte om lagstiftning eller så. Men vi känner ju ett skifte i diskussionen, och det hela beror ju helt enkelt på att vi har en sån lyckosam situation så du och jag lever längre, eller ska vi säga, människor i allmänhet lever betydligt längre. Alltså för varje månad som går så ökar den genomsnittliga beräknade livslängden med 4,4 dagar. Alltså för varje dygn som går så ökar den genomsnittliga beräknade livslängden med 3,5 timme. Och lever vi längre, envisas att inte dö, så om vi ska ha en någorlunda vettig standard så behöver vi arbeta lite längre för att kunna ha en god pensionsnivå. Så det skulle inte innebära att det blir svårt att ta in sig på arbetsmarknaden bara för att det höjs? Nej, jag skulle säga precis tvärtom. Fler som arbetar leder till att fler har möjlighet att få arbete. Hur länge vill du arbeta själv? Ja, det vet jag inte. Just nu känns det som att jag skulle vilja arbeta hur länge som helst. Men om jag bara får ha hälsan så kommer jag säkert att jobba åtminstone 10 år till. Tack så mycket. Tack.